Kart Wii! Woohoo! Hej till ny Let's Play. Det är Mario Kart Wii. Och jag har den här för att ja, Super Mario 3D World tar lite längre tid än jag hade trott. Så ja, jag har den här vid sidan bara medan jag livestreamar Super Mario 3D World. Samtidigt typ. Så ja, nu kör vi. Så jag har redan skapat en sån här då. Jag ska bara visa. Här har jag typ fått guld på alla 50 och 100 cc i alla fall, inte 150. Så jag tänkte att jag ska köra Grand Prix bara. Eller Grand Prix. Och om min röst är hes så är det för att jag gör det typ på morgonen. Jag tror jag gör så här. Boom! Nej. Kan jag inte, okej. Jag kanske kör 150. Nej. Jag kör 100. Jag kör 150. Men jag har inte många gubbar här då. För man upplåser dem senare typ. Men jag kör väl med Mario första gången då. Så sen får ni typ skriva kommentarerna då. Vem jag ska vara i nästa avsnitt. Och så kommer det vara så. Resten av Let's Play. Men jag kommer försöka inte ta samma gubbe typ så här flera gånger. För det blir väl lite tråkigt antar jag. Men jag tror jag ska ta den här elan. Eller nej, det gör jag inte alls, liksom. Vänta. Elan som är typ så här standard. Jag gillar den tror jag. Kör manual. Ja, så jag ska köra alla kuppor då bara. Jag börjar med de här fyra och sen de här fyra. Men i det stället så ska vi köra Mushroom Cup. Okej. Så ja, det här är första racet, Luigi Circuit. Men jag kommer typ upplåsa lite grejer off cam typ, tror jag i alla fall. Typ så här bikes eller motorcyklar och bilar kanske. Givet sig. Men nu kör vi. Om man börjar vid tvåan så får man lite extra fart i början. Jag är ändå rätt så bra. I alla fall på 100 cc. Då kan jag vinna. Här vet jag inte riktigt nu. Ska se hur det går. Trissan var. Oh yeah. Oh yeah. Oj då. Svamp. Om jag är så här så går det lite snabbare. Alltså man trycker typ upp. Jag är tre i alla fall. Oh, jag är nästan nu. Oh shit. Jag fick en sån i alla fall. Aa. Chill. Tre igen. Kan jag berätta? Här vet jag man gör så också. Okej, jag äter nu. Jag vet inte om jag kan hålla den här platsen, men se. Åh nej! Men om någon nu är min banan eller sånt, eller den här grejen. Nu behåller jag den här bara. Det är gött att ha en sån här som är när man är på äterplatsen. Då kan man liksom kasta den på någon och grönskar också. Oh shit. Okej, det är lugnt. Jag vinner den här. Nej, jag missade. Det gick så bra. 15 poäng. Tror inte jag kommer vinna det med full pot så här. Alltså 60 poäng, men vi får se. Så man kan hålla på replay också om man vill, men nej. Next race. Ja, det här är Moo Moo Meadows.
Det finns i Mario Kart 8 också, faktiskt. Som jag förmodligen kommer göra Let's Play på också någon gång. Ja, de har liksom gjort om den på det. Men det är gött att börja på ett av, alltså så här. Oj då. Det var inte så bra. Nu är jag 12. Jag vet inte riktigt vad jag ville göra, men får jag såna här i alla fall. Oh, svampar. Det här är typ det bästa man kan få, 3 svampar. Oh shit, nu är jag 3 liksom. Vad betyder alla de här 3? Oh, till! Jag missar dem. Åh, han har en banan på sig. Okej. Okej, jag kan komma i kapp, tror jag. Okej. Oh. Aj! Alltså, det här går rätt så bra faktiskt med den här standard bike. Och just det, skriv också i kommentarerna vilken... så här, vilket fordon jag ska använda. Med vilken karaktär då, som jag har röstat så. Okej. Etta. Final lap. Står det där. Kan vi få? Kom till banan. Bra. Man får typ alltid bananer eller gröna skal. Ibland får man röda skal då, typ. I alla fall om man äter då. Och men det sista får man med bra grejer. Typ svampar. Oh shit. Ja då. De är tillbaka med mig, va? Okej, okay, det är lugnt. Äter en gång också. Jag vet vilken bike jag ska använda om... ingen säger något annat. Det är bra. Det är vilken motorcykel för de som inte vet vad det betyder. Mushroom Gorge. Det här var min favoritbana när jag var mindre. Jag vet inte varför, men det bara var kul att spela den liksom. Ja. Det är nog för att jag var bra på den då. Men nu kör vi. Ska vi se om jag är lika bra på den som jag var då. Ja, skit. Nu kör vi. Likadant som jag gjorde förra gången, gött. Jag kommer ju kapp på den andra. Från 12 till 1 alltså. Eller jag fick ju så bra items då. Men jag kan komma till 1. Ja. Det var för att alla var så nära där. Typ på kartan där, så kan vi se. Oj då, okej. Okay. Här är kul. Wee. Okej. Okej, det verkar som att jag klarar. Ja, jag klarar. Okej, okay, gumbas. Okej. Men när jag minns körde jag inte med så här manual, jag körde bara automatic för det var typ enklare. Oj då. Nej, nu går det dåligt här. Okej. Okay. 11. Om jag får någon bra grej så kanske jag kan komma ikapp. Jag tror inte jag kommer bli 1, men någonstans här uppe kanske. Om jag inte är för dålig. Men jag hoppas att jag... Oh yes, vilken. Oh, gött. Man ska inte ha de här, för det är inte så bra. Igen nu. 3. Oh, 1. Hoppas att inte den som är stor är bakom mig. Jag vet inte vem det är, men... Åh, nej! Ja, ah, det är lugnt. Och han kunde fått en svamp där, men den kom bort direkt upp. Gött. Och han trillade ner. Bara 2, tror jag. Ja. Ah.
Inte då kanske, men senare. Alltså om jag kan komma etta på den här, oh shit. Nej. Ja. Det var lite svårare än de andra. För jag typ blev ägd några gånger. Alltså varför känns det så lätt? Jag körde alltid på 50cc för jag sög. Men det är för att jag... Förr körde jag liksom en Wiimote, men nu kör jag med en Nunchuck också. Så... ja. Det här är Toads Factory. Och den... jag vet inte, jag gillar den så mycket, men den funkar väl. Ja, så nu ska vi försöka inte misslyckas här då. Åh, gött. Musiken var i alla fall. Oh shit. Etta direkt, gött. Ja, jag börjar som heter så lite konstigt. Men alltså, om det kommer typ en så här ett blått skal. Och det kommer typ två blå skal. Då kommer blå skal hela racet typ. Alltså, det är svårt att förklara, men det kommer sådana typ hela tiden. Om det kommer två blå skal så kommer de bara spamma sig typ så här, en del av racet. Så det vill man ju inte. Okej. Okay. Tappa lite grejer där, men ja. Får lite hålla. Okej. Okay. Men det kommer... åh, gött. Åh, okej. Sådär. Åh, oh, shit. Okej, kommer jag av då? Men det är lite när man ser en typ såhär saktare då. Kanske ni har märkt. Nu är jag snabb igen. Yeah. Oh, svamp! Gött. Alltså, det känns som att jag har varit etta typ hela matchen. Då har jag typ också. Vadå? Där gillar jag. Åh, nej. Svamp. Oj då. Okej. Okay. Fyra nu. Jag kan nog komma ikapp. De klarar att komma ikapp. Typ så här. Oh shit. Ja, ett attack. Gött. Jag kallar ett attack. Varför har jag bara gjort det så pesen? Blått skal. Är det egentligen? Alltså det blir typ snabbare när det är på så här tredje och så. Alltså tredje varvet. Det kom på sidan! Bull! Någon som har tre sådana. Gött. Exakt vad jag vill ha. Oh yes, gött. Jag har haft väldigt tur faktiskt. Det måste jag säga. Oj då. Slut med turen. Oj, okej, okay, kom igen. Kom igen. Oh, gött! Jag har haft... alltså, där kom det typ sen 500 här blåa skal i slutet där. Det är det jag menar typ. Men jag kom etta varje gång. Jag tror inte jag har gjort det någon gång. Se vilken rank jag får. För man kan få typ A, B, C, D, E. Och sen en stjärna, två stjärnor eller tre stjärnor. Men ja, där kör vi in där. Jag är först, Waluigi. Ja, ni går och ser. Där är Koopa, Troopa också. Yay! Woohoo! Och där kör vi in. Yeah! Här är en massa såna Piantas, eller vad det heter. Från Super Mario Sunshine. Det är coolt. Ja. Så jag fick en guld grej. Kommer jag nog inte få varje gång, men jag fick en rank och det är A. Så det är så bra. Men det bästa är ju tre stjärnor, men då, alltså grejen är, om man vill ha tre stjärnor, då måste man liksom, man får inte nudda en endaste grej, alltså banan eller så typ. Eller man får inte bli sådana några skal heller, tror jag inte. Alltså man måste helt enkelt göra det, liksom, perfekt. Och det är väldigt svårt.
Jag tycker AR är rätt så bra. Men jag kan visa lite grejer här. Om man vill ha multiplayer så går det att spela 4 personer. Då delas det upp liksom 1, 2, 3, 4. Det här är Nintendo World någonting. Ja, det är såhär när man kör online. Det går ju inte längre, för de har ju tagit bort det för Wii-spelare då. Så man kan inte spela online längre på det här. Det kommer bara stå typ Nintendo World FC har stängts av, bla bla bla. Det här är Mario Kart Channel. Jag vet inte vad man gör här. Man kollar på rankgrejer och data. Ja. Så ja, i nästa avsnitt så ska vi göra lite jag ska bara visa kanske. Nej, det är jag inte alls. Men i nästa avsnitt så ska jag göra kuppen. Så ja, vi ses i nästa avsnitt och hej då!